Lisa Dahl, välkommen till Borås Basket och ditt nya omklädningsrum här i Boråshallen. Hur känns det? Det känns jättebra, tack. Det är roligt att vara här. Du är en 190 cm lång center. Hur skulle du beskriva dig själv som spelare? Ja, men en riktig lagspelare. Gillar att plocka returen och fightas under korgerna. Du har föregående säsong representerat Rigmark. Ta studenten från basketgymnasiet i Mark. Första seniorkontraktet i Borås. Hur gick tankarna och varför föll valet på Borås? Ja, men jag gillar verkligen de här trakterna och att komma till en klubb som satsar så mycket på damerna känns helt rätt. Har du satt upp några personliga mål under säsongen? Ja, men det största målet är att hålla mig helt skadefri och kunna köra en hel säsong och bara tuta på.